Sen satsning, ja, till och med att vända bort blicken där. Kamara, rött kort. Han springer av och han förtvivlar och arg och frustrerad. Och han gapar. Jesus! Ja. Jesus! Det där var... ett beteende som vi inte ser varje dag. Nej, om besviken på sig själv eller besviken på domaren och frustrerad för att det råkar... Vi tittar på... ögonen på två ställen här nu. Han följer in i duellen, så det är ett gult kort och då blir det ett rött kort. Och då är det inte mycket att göra. Ja, någonstans känns det som att... ledsen, besviken, han, ja, frustrerad. Precis. Det är alla känslor samtidigt. För han är nog... tanken är att han ska springa förbi. Och till viss del får jag för mig att det är oturligt. Och därför blir han så förfärligt besviken.